Tjena! Hur är läget? Jo, men det är bra. Mm. Vi är ute på en liten upphämtningsrunda på lite gods här, som en vanlig fredag brukar se ut. Jag heter Fredrik Hultman förresten. Kör på Hedströms åkeri. Jag har gjort i drygt 20 år. Kör på Norrland en resa i veckan, typ så. Så att, ja, nu sagt, har vi varit och hämtat lite grejer hos en kund vi brukar köra för. Vi är på väg tillbaka till åkeriet där vi ska lasta om lite, komplettera med gods från andra bilar och lite typ sånt. Och sen ska vi tvätta lite. Brukar vi göra varje fredag. Jag och mina grabbar, antingen Tage eller William. Och två stycken, en femåring och en nioåring nu då. Och det är Tage som är med idag. En riktigt busfrö på 5 år. Så att, ja men ta, följ med, se hur min dag ser ut. Var tog min häst? Jag äger min andra bil. Nej, jag tror inte, jag tror mamma har den. Väldigt smal trailer här. This one in. Yeah. Yeah. Kan vi inte hämta pallar? Ja, vi ska göra det med, men väldigt smal den här trailern. Vi ska åka och hämta några pallar på andra sidan där bara. Ja. Nu kommer tillbaka hit eller så. Perfekt. Ja. Jag kollar den. Jag stänger av. Så åker vi och tankar. Så länge medan vi väntar. Stäng av, stäng av. Ska jag åka och tanka nu medan vi väntar på några andra bilar som vi väntar på gods från. Vi får åka med, eller hur? Ja, bara jag får sitta i sängen. Bara för du får sitta i sängen, ja. Fick du sitta i sängen eller något? Jag benar i den. Nej, det är tur vi inte ska åka så långt, för annars är det någon som gnäller på säkerhetsbältet. Ja, det följer vi ner med. Så det är ju Tages koja där uppe, eller? Ja. Du kryper upp där sen och visar när du tittar fram. När vi sitter och åker, ofta så sover han ju lite längre på morgnarna än mig. Så rätt för det så ser man bara Tuve som kikar fram där och så hör man bara god morgon, god morgon, god morgon, vem är det jag tjötar med? Och en gång märkte du att och jag råkade säga, varför kör du på linjen? Ja, precis. Och då märkte du att jag var vaken. Tage brukar gnälla på mig för jag kanske inte är så jättenoga med blinka alltid. När det inte är några bilar och sånt bakom. Nej, och då får jag körde ju på linjerna på motorvägen. Ja, och då får man höra, varför blinkar du inte för? Men då brukar jag säga att men det är ju ingen bil i bakom eller jämt eller så. Då brukar vi ju dra in på den. Det är okej. Och ja, precis. Nu så skulle vi blinka. Ja, precis. Men det var ingen bil här heller. Nu kan vi blinka. Ja. Du skulle ha en egen spak på din sida. Eller? Kör du först. Vi är bara på nöjestripp. Ja, vi ser. Jag tar den. Tar du blund? Nej. Det får vi hoppas att vi inte gör. Ska vi tvätta sen nu eller vad ska vi göra? Yay! Så, droppa in. Ja.
göra detta med. Förra veckan så var det ju jag och storebror. Och nu är det din tur. Det är roligt med vatten och klabba lite, eller hur? Ja, mest med fälgen. Ja, fälgen. Avstigning för samtliga passagerare. Du når ju inte längst upp. Går det bra, Tage? Ja. Tanken på att du bara är 1,30 så når du väldigt långt. Du är bara precis lite längre än en pall ju. Kör vi hela vägen. Så tar det nog 45 minuter. Jag och Tage så tar det till en kvart typ ungefär, för vi busar lite emellan. Eller hur? Nu är det min tur! Alldeles strax klara. Det är mer vatten på mig än vad det är på lastbilen när du är med. En timme och 3 minuter. Nu vi blåsa bara för att det var så snyggt. Men han tycker ju det är häftigt att på Night Ranger att man kan ändra mellan vitt och orange. Så Tage brukar ju sitta och sköta den knappen han med liksom. Pappa, nu kör vi vitt. Eller pappa, nu kör vi orange. Vad har vi nu? Nu kör vi orange. Nu har vi orange. Så ibland när man möter dem man känner så kan man ju blinka med dem bara lite så. Eller hur? Mm. Vi faller ner och kolla. Nästa. Så, här bor Tage. Bäddat och klart. Vad har du på din täcke? Traktorer och Land Rover. Klättrar upp och så. Då gör man så på kvällen. Då drar vi för den så bara, så det är lugnt och skönt. Så mysigt. Och sen på morgonen så är det något som tittar ut här. Eller hur? Så ja. Och ropar god morgon, god morgon, god morgon. Och så tittar jag här och så tar jag att du körde på Jimmy då. Han kommer med massa kabel och grejer sånt. Ska vi lossa den och sen ska det fördelas på massa olika bilar. Det borde till Stockholm, mot Norrland, ja, Jämtland. Vi tutar på dem nu så blir de rädda. Nej. Det var inte jag, det var Tage. Nej, det var pappa. Alltid. Sätt igång en gång. Byt färg, Tage. Vi kör lite truffiga grejer igen. Vi ska lossa lite kabel från Niklas där nu. Mitt fack kan du lägga där i. Ja, de här ger ut Jocke. Kommer du ihåg? Ja.
fredagar är våran omlastningsdag riktigt så. Då är det liksom hämtat in från alla möjliga håll. Småland, Göteborg och lite Halland och lite. Och sammanstrålar alla här på eftermiddagen och så gör vi om och gör vi rätt. Vi ska ringa till Ulf och höra var han är någonstans, så ser vi om vi ska åka och köpa glass med någon eller så. Ska vi åka och köpa en glass? Ha? Ja, det gör vi så länge. Så vi ska börja lasta min bil med. Backa emot släpen och köra över den på en annan. Nej, en liten skylift då. Skylift. Vad skulle du ha att läckt med då? Kommer upp! Vi ska backa över den skyliften här på mitt släp istället. Det är jag och Tage har med sen till Norrland. Du kan vara chaufför! Åka med om det går. Vad tror du? Sväng över, häråt. Hur är det med spegeln där? Vrid över han lite mer så vi får han lite mer till högerväggen. Så ja, så backa lite. Det var tur du inte hade så mycket mer last i vagnen. Sen vi lastar vi lite till här nu idag. Och sen tar jag och Tage och åker imorgon. Och så ska vi lasta 6 pallar då på vägen. Som vi ska lossa ur nu på söndag. Så blir det perfekt, så hinner vi fira storebror lite imorgon bitti. När vi åker, så drar vi väl lunch imorgon. Nu säger vi tack så mycket för att vi fick vara med lite, eller hur? Jag vet inte hur man säger. Vet du inte hur man säger? Titta bara där och så säger vi bara tack för idag. Hoppas vi ses snart igen. Ja, vi ses snart igen. Hej hej! Hej då!